CT köpa storm. Men ryssar har då? Droppar. Ja, vi ryssar har. Utmana inte den där ryssen. Borde droppa, ja. Vem? Ja, jag droppar. Ding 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 ding. Bara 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 mamma. Ska vi fejka och gå B? Masterminds. Ja, jag ser ju fan ingenting. Jag man ser på minimappen. Oh, AWP. AWP close, AWP close. Pika. Jag flashar! Pika. Men vad? Ta kukhuvudet då! Hur blir han inte flashad? Båda är där mot CT. Ryggen. Två är där. En till. Rygg. Det fanns en AK precis här. Den kommer rygg. Kniv. Ah, rygg, rygg va? Rygg? Va? Ja men vad fan är... Hur kom han dit då? Du hörde han. Jag hörde rygg. Nu vinner vi. Stefan Topfrager. Ja. Ja, ja. Let's go. Är du förvånad? Jag är lite förvånad faktiskt. Nu tycker jag att ni är väldigt negativa. Ja, nu pushar jag från någonstans. Du... vänta på mig. Jag kommer nog snart, tror jag. Om jag ska bara navigera lite här. Jag är nära. Men de har ju bara AWP här. Sista är där. Där är man två på. Duktig pojke. Du går ju fortare om du liksom har kniven och trycker i skift liksom. Jävla aim hack alltså. Han håller. Han är fri. Nej. Ni är fan sant. Det var Kalman sa det. Det var inte jag. Jag trodde han kraschade, han stod och stod med mig och jag bara, okej. Nej, vi tänker inte, nej. Vi är dina ögon och ögon. Tänk om ni bara hade haft lite gamesans. Det är det jävla start av två fittnobs. Typ, oj. Nu tar vi i här. Höst efter lite här och var. 92. 92 i mitten, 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 mitten. Är det här mitten eller? Ja, det är mitten. Men vart är mitten? Där! Han. Var han rygg? Bra. Var han rygg eller vadå? Flashback! Den har stressat sig. Stressa inte grabbar. Hush! Va? Hush! Vadå, droppar han eller? Ja, jag fattar ingenting. Jag bara, ja, du gick nu. Hade de eko eller köpte de? Är ni glada eller för att ni topprar över mig? Nu kör jag marknad. Fett glad. Tror. Så jag blir alltid instad i mitten. Jag är sämst att säga till. Flash en gång nu, flash en gång nu. Det är en ny affär de där. Få döda i marknad. Jag är uppe A alltså. Eller var inte marknad, det var... Jag är i Kina restaurang alltså. Ja, vi är i Kina. Ja, i Kina va, det var i Kina. En ny affär. Jag fick han. Han dog. Oj, tjur du. Bra där, boys! Man, jag fattar inte vad som händer. Nej, jag håller B i alla fall. Jag kör vart. Alltså, jag fattar inte. Vi har en massa såhär SWAT-bilar och allting. Kan vi inte få använda dem? Eller hur? Och ändå så springer vi liksom ner med ett av dem. Ja, det känns som det är mot A alltså. Jag går till röda. Vad kallar vi röda för nu igen? Kina-affären. What? Men ja! Bomben är A för fan. Jag kör Kina-affär. En till A där. En där, det är en vänster politiskt. Bakom dig nu. En är Kina-affär.
Aha! Sitt ner. På A. Oh, ja, då sätter man. Låt han inte planta. Han har satt på. Där, kör, kör, spring! Spring, spring! Nice. Jag sa att det är lugnt. När jag är i servern, då vinner man helt enkelt. En till restaurang. Jag står i restaurang bakom dig. Om det är du förra som har satt. Amen. Ni vann, ni vann! Va? Kniv, kniv, kniv! Jag tar den! Nej! Jag fick mitt första scout kill. Så det är bra åt helvete. Jag fick mitt första scout kill. För nu plockar jag allihop. Fan vad snabbare då tillsammans. Oj, träffa. Kom då. Det var sjukt snabbare att kolla på den här mappen, alltså. Han fick mig. Han är på A alltså. Han plantar A. Han är ute och pikar alltså. Hur håller ni Ara, boys? Men jag håller ju med Pro Scout alltså. Men du kan inte flasha när jag står och kollar. Jag smakar bort dem. Kan han visst det, om han vill det. Nej, men håll då! Oh! Jag höll ju, men jag var missad. En sekund på att dra med det så åkos på dig. Oj, såg ni den grabbar? Fan vad du... Men gud vad du ska blocka, Paki. Han pikar, han pikar. Sista här. Den sista röda här, eller? Ja. Jag kan flasha åt dig om du vill gå in. Den där var ju bra. Han var inne, inte... Är han fortfarande i röda? Jag tog bomben i... Ja, långt in. Droppa mig då. Såg du kastet där? Världens starkaste man. Du är kastet. Michael Jordan. Då tycker jag om dig, Karva. Så tycker jag om dig. Men vider. Oj, oj, oj! Oj! Nysch! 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 Eko, eko! Oj, jag köpte en M4. Nej, men kan du lugna dig? Nej, men jag köper också. Ge den till mig, ge den till mig. Varför ska du ha den? För att jag är söt. Ge den till mig. Okej, vi går. Du får aggra sen om du dörst tar den. Vi är i arsle på dem. Så att han går ut mitten från röda huset. Men, vad fan, han har 10 HP! Vad håller ni på med era? 10 HP, ta honom! Du dör, du dör! Nu dör du! Står i det. Du kunde bara kört ner honom. Alltså, så, det... så nu köper vi och vinner. Ja, nu köper vi och vinner, jag håller med. Jag borde bli IGL. Köp och vinn. Förra bror. Vad tror du att stänga ner där nu? En dropp. En dropp, fy fan. Snålt. Kineserna, alltså, de är snåla. 100 euro.